Ja, 1-1 blev det, Olof Mellberg. Det var chanser åt båda håll i slutet. Är du nöjd med en poäng eller missnöjd? Hur känner du? Nej, jag är väl ganska nöjd med, alltså på förhand så vi visste att det skulle bli en tuff match, men det är klart som det såg ut så är jag lite missnöjd att vi inte fick 3 poäng. Det känns som att vi har de flesta och bästa chanserna, även om de har en hel del bollinnehav, framförallt i andra halvlek. Den första halvleken gissar jag att du var väldigt nöjd med. Ja, det var jag. Det var perioder där som jag inte riktigt är nöjd med bollinnehavet i anfallsspel heller. Och det blev ju sämre under en period i andra också, och sen växlade vi upp lite på slutet och fick gå lite på omställningar och så. Det känns ändå som i andra, vi har en hel del chanser och tyvärr får vi inte sätta dit den. Men överlag ganska nöjd, även om anfallsspelet kunde bli bättre. Vad säger du, Kim? Är du nöjd? Eller Kim? Ja, Kim får anledning att prata med oss lite senare. Nu lever i alla fall hoppet om avancemang. Degerfors borta den sista kommer bli helt avgörande. Hur ser du på den uppgiften? Jo, precis. Nej, men det var väl det läget vi ville skaffa oss. Så att det är vi nöjda med, såklart. På pappret tuff, men rolig grupp. Får åka hem till Degerfors och försöka ro hem gruppsegern. Det vore roligt. Ja, blir det en lite speciell match för dig, eller? Ja, verkligen. Nej, men det blir jag. Jag är både familj och vänner och mycket kontakter där. Så att det var där allt startade på ordentligt. Så nej, det är mycket minnen. Okej, tack Olof. Tack.